När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Oljeberget sände Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå till byn som ligger framför er. Där ska ni genast finna en åsna som står bunden med ett föl bredvid sig. Lös dem och led dem till mig. Och om någon säger något till er ska ni svara: Herren behöver dem. Han kommer då omedelbart att skicka iväg dem. Detta hände för att det skulle uppfyllas som var sagt genom profeten: säg till dotter Sion, se, din konung kommer till dig, ödmjuk, ridande på en åsna, på ett åsneföl, en arbetsåsnas föl. Lärjungarna gav sig iväg och gjorde som Jesus hade befallt dem. De förde åsnan och fölet till honom och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Folkskaran, som var mycket stor, bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde på vägen. Och folket, både de som gick före honom och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son. Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Och när han drog in i Jerusalem kom hela staden i rörelse, och man frågade: vem är han? Folket svarade: det är profeten Jesus från Nazaret i Galileen. Och så tillbaka till kapitel 5 från Jesu bergspredikan, där vi hör alltså vad profeten Jesus säger. Jag upprepar ett litet kort stycke av det som Juan nyss läste från vers 17. Där Jesus säger: tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva utan för att fullborda. Amen, säger jag er. Innan himmel och jord förgår ska inte en enda bokstav, inte en prick i lagen förgå förrän allt har skett. Den som därför upphäver ett av dessa minsta bud och lär människorna så, han ska kallas den minste i himmelriket. Men den som håller dem och lär människorna dem, han ska kallas stor i himmelriket. Jag säger er att om er rättfärdighet inte går långt utöver de skriftlärdas och fariseernas, ska ni inte komma in i himmelriket. Bakgrunden till de här orden är alltså saligprisningarna och deras avslutning: ni är jordens salt, ni är världens ljus. Jesu ord gäller de som tror på och vill efterfölja honom. Och han fortsätter med undervisning om vårt förhållande till lagen och profeterna, alltså Gamla testamentet. Först ska vi titta lite grann på Jesus och lagen. Och allra först: tro inte. Konstigt. Jesus inskärper ju gång på gång att vi ska tro på honom. Vantro är däremot skadlig. Tro därför inte allt du hör. Det behöver sägas i vår tid. Källkritik och prövning borde vara äkta kristna dygder. Allt för många twittrar på nätet och sprider falska nyheter, fake news, påhittade saker. Och även i kristna sammanhang förekommer undervisning och uttalanden som sägs vara profetiska men som inte står i samklang med Bibeln, Guds ord. Det är därför viktigt att pröva och undersöka vad som står i harmoni med ordet. Och det förutsätter förstås att vi är insatta i Bibelns ord, att vi låter bibelkunskapen växa och att studiet av Bibeln prioriteras i vårt liv.
Nya testamentet varnar för falska profeter. I sitt tal om den yttersta tiden i Matteus 24 säger Jesus: om ni då får höra, här är Messias, eller där är han, så tro det inte. Falska frälsare och falska profeter kommer att uppträda med stora tecken och under för att om möjligt bedra också de utvalda. Nu har jag sagt er det i förväg, sa Jesus. I evangeliet finns alltså varningen: tro inte, det vill säga tro inte på lögnen. Tro inte på villfarelsen. Tro inte på rykten och smittspridning. Undersök källan. Pröva vad som kommer från Gud och vad som har ett helt annat ursprung. Och sen fortsätter Jesus: jag har inte kommit för att upphäva lagen eller profeterna, utan för att uppfylla. Och då är frågan: vad menas med lagen och profeterna? Jag vill säga två saker. För det första så är det en samlande beteckning på den hebreiska bibeln. Det syftar alltså på Jesu bibel och de texter som tillsammans utgjorde de första kristnas bibel. Jerusalemförsamlingens bibel, Antiochiaförsamlingens bibel, Thessalonikerförsamlingens bibel och så vidare. Den bibel som består av Guds ord och som utgjorde en grund för de första kristnas liv och tro. Den hebreiska bibeln, Tanakh kallas den, är de 39 böcker som utgör det vi kallar Gamla testamentet. Den hebreiska indelningen är lite annorlunda och antalet böcker är lite färre, vilket beror på att det inte har delats in på riktigt samma sätt. Men textinnehållet är detsamma, och det betyder att hela Bibeln, Gamla och Nya testamentet, är Guds ord till oss och viktigt för oss att dagligen studera om vi vill vara Jesu efterföljare och lärjungar. För det andra kan man säga att lagen framförallt syftar på Mose lag, och profeterna syftar på profetians ord, de profetiska böckerna och de profetiska texterna i vårt Gamla testamente. Och ingenting av det har upphävts av Jesus, men båda får sin fullbordan i honom. I framförallt Romarbrevet och Galaterbrevet visar Paulus att vi har misslyckats i att hålla lagen. Paulus skriver så här i Romarbrevet 3: ingen finns som är rättfärdig inför Gud. Ingen enda. Ingen som förstår. Ingen som söker Gud. Alla har vikit av. Alla är fördärvade. Ingen finns som gör det goda. Ingen enda. Alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Ordet synd betyder ju egentligen, det grekiska ordet synd för synd, att missa målet, att komma vid sidan. Som när skidskytten i stor ledning vid sista stående skyttet bommar sina skott och tappar guldmedaljen. Det hände faktiskt vid VM i Östersund förra året. Och istället för vinst så blir det ju då en förlust. Men evangeliet berättar att vårt usla skytte inte har fått sista ordet. I Galaterbrevet 3 skriver Paulus om Jesus Kristus att han har friköpt oss från lagens förbannelse genom att för vår skull ta förbannelsen på sig. Genom döden på korset har Jesus fullbordat lagen och uppfyllt profetian om Messias, vår frälsare och försonare. De skriftlärdas och fariseernas rättfärdighet
inför lagen, den räcker inte till. Inte ens Paulus nådde fram till den nivån. Det behövs betydligt mer för att komma in i himmelriket. Men evangeliets budskap till oss om Jesus, det är som den gamla påsksalmen beskriver med de här orden. Han fullgjorde vad vi borde och blev vår rättfärdighet. Där tar jag en liten paus och dricker lite vatten. Så kommer jag in på nästa punkt. Att Jesus faktiskt skärper lagens bud. Mot bakgrund av evangeliet om att Jesus har fullbordat lagen kan det ju tyckas märkligt att höra hur han i bergspredikan faktiskt skärper den. Ni har hört, men jag säger er. Jesus verkar här vara betydligt strängare än Mose. Mose förmedlade budet, du ska inte dräpa. Men nu säger Jesus att det inte bara handlar om den yttre våldshandlingen, utan om vårt sinnelag. Vrede och elaka ord är lika skadliga och farliga. Ett hårt och ont sinne är lika allvarligt och leder till samma dom. Jesus skärper alltså starkt lagens hårda krav. Jesus är också tydlig med att förhållandet till Gud inte kan separeras från vårt förhållande till nästan. Och det återkommer ju i bönen Fader vår som finns i kapitel 6 i Matteus. Förlåt oss våra skulder så som också vi förlåter dem som står i skuld till oss. Och här i texten vi har läst idag säger nu Jesus att vi ska göra upp med vår broder som eventuellt har något emot oss, eller vår syster, innan vi nalkas altaret med vår offergåva, eller för att be. Och det är ett tema som Johannes också tar upp i sitt första brev. Till den som inte älskar sin broder som han har sett, kan inte älska Gud som han inte har sett. Det här avsnittet i bergspredikan har ett mycket viktigt budskap till oss. Att gamla testamentet måste tolkas och förstås utifrån nya testamentets vittnesbörd. Bara om Jesus får vara med kan vi rätt förstå vad gamla testamentet egentligen vill säga. Endast med Jesu ord som utgångspunkt och grund har vi de rätta förutsättningarna att förstå lagen och profeterna. Endast med Jesus i centrum och med Jesus som vår lärare kan vi fullt ut ta till oss vad de hebreiska skrifterna djupast sett vill lära oss. Nya testamentet är i det gamla förvarat. Och det gamla testamentet är i det nya förklarat. Det citatet visar att de båda testamenterna är beroende av varandra. Den hebreiska bibeln pekar fram mot Messias Jesus, medan det nya testamentets skrifter förklarar lagen och profeterna. Problemet nu det är att så många missförstår de gamla texterna. Och orsaken kan vara en kombination av ett ytligt studium, brist på bön och brist på andens ledning. Jesus säger, ni har hört att det är sagt, men jag säger er. Och vid ett senare tillfälle, då när Mose lag återigen lyfts fram, säger mästaren, ni hycklare, rätt profeterar Jesaja om er. Detta folk ärar mig med sina läppar, men deras hjärtan är långt från mig. Och i Matteus 22:37
sammanfattar Jesus lagen så här: du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och av hela din själ och av hela ditt förstånd. Detta är det största och det främsta budet. Sen kommer ett som liknar det: du ska älska din nästa som dig själv. På dessa två bud hänger hela lagen och profeterna. Ja, läpparnas bekännelser om synliga gärningarna är viktiga. Men om det inte har sin förankring i sann kärlek till Gud och sann kärlek till nästan, då är det faktiskt bara hyckleri och tom religion. Lagen och profeterna handlar om ett djupare liv och en sannare verklighet. Kärleken till Gud och kärleken till nästan är den äkta frukten av att Jesus åt oss har fullbordat allt. Och där stannar jag. Jag har skrivit ner 4 frågor och de tycker jag att ni vid respektive bord väljer ut de 2 ni tycker är mest intressanta. Den första: vad innebär det för dig att Jesus har fullbordat lagen och profeterna? Nummer 2: kan du ge exempel på texter i Gamla testamentet som pekar fram emot Messias Jesus? Och fråga 3: att först göra upp med sin broder och sen nalkas altaret, vad innebär det i praktiken för dig? Och fråga 4: hur kan vi praktiskt och konkret älska Gud och vår nästa? Amen.